Hej, det är Hussein Askari från Europeiska Arbetarpartiet, EAP och Larosrörelsen. Jag tänkte svara på frågan om EU ska inleda ett tätare samarbete med Israel och Marocko, som nu kommit på SVTs YouTube-kampanj. Vi som är Larosrörelsen och Laros själv har arbetat många år om fred och ekonomisk utveckling i Mellanöstern, har alltid arbetat för ett bättre samarbete mellan Europa och nationerna i Mellanöstern. Men med tanke på vad den israeliska regeringen, eller de olika israeliska regeringarna har gjort mot palestinierna, mot Libanon, mot andra, och hotar hela regionen med nya krig, då menar vi att allt samarbete med Israel bör vara villkorligt. Det betyder att vi måste sätta vissa villkor för israeliska regeringen att gå med den här fredsavtalen som man har undertecknat och arbeta med sina grannar för att etablera ett riktigt och stabil fredsprocess och följa de tidigare avtalen Israel har gjort. Annars allt samarbete mellan speciellt USA och Europa med Israel måste vara baserat på den här frågan. Vi menar att Europa måste hjälpa Israel och nationerna i Mellanöstern för att lösa först och främst också den här vattenbristen och öka ekonomiska utvecklingen i området genom att använda kärnkraftverk, småskaliga högtemperaturkärnkraftverk för att avsalta havsvatten. För det är en bristvara där som har varit en grund för många konflikter i Mellanöstern. Men samarbetet med Israel måste vara villkorlig på det här sättet. Vad gäller Marocko, det är en självklarhet, men det är också att Marocko som en afrikansk nation, som vi har sagt också i vår kampanj, att Europas framtid ligger i Afrika. Det betyder både Marocko men också andra nationer i Afrika måste hjälpa dem med modern teknik och annat att utveckla deras infrastruktur, öka deras produktivitet, speciellt i jordbruk och annat, så att vi kan ha ett mer rättvis handel och ett bättre ekonomiskt förhållande med alla afrikanska nationer. Just nu under det här trycket av den finans- och ekonomiska krisen och sammanbrottet vi har sett, det kollapsar massa europeiska industrier, speciellt bilindustrin. Och det menar vi är en stor och viktig källa och en resurs för hela världens utveckling att vi håller på att förlora. Och därför menar vi att vi måste rädda bilindustrin och deras underleverantörer och använda dem för att bygga och producera de varor som Afrika, Marocko och andra nationer behöver. Både grävmaskiner, traktorer och annat som behövs för att bygga vattendammar, kärnkraftverk och annat som alla nationer, speciellt i Nordafrika och Marocko, behöver för att utveckla sin infrastruktur. På det sättet vi är helt öppna för ett tätare ekonomiskt samarbete med Marocko.